Erik Eriksson, berätta lite om din skidkarriär. Ja, jag har åkt skidor i stort sett hela mitt liv. Och började väl lite mer fokuserat träna skidåkning mot elitnivå när jag började gymnasiet, skidgymnasiet i Mora. Och efter det så har jag tävlat aktivt kontinuerligt ända tills idag då. Du ska vara med i Vasaloppet? Ja, det ska jag vara. Det är säsongens absolut stora mål. Vilket är ganska naturligt när man kommer ifrån Mora som jag gör. Kan du berätta vem som är din farfar? Min morfar kanske du menar. Det är Mora Nisse Karlsson som har 9 segrar i Vasaloppet. Vilket är en imponerande svit. Känns det som ett arv att leva upp till? Det är klart det skapas lite förväntningar med tanke på det. Men jag tror inte det är någon idag som är kapabel till att göra det han har gjort. Annan konkurrens idag och jag tror det är ganska omöjligt. Siktar du på att vinna? Det är en dröm jag har och ett mål som jag inte tror är omöjligt. Men ja, jag siktar på att vinna. Du har ställt upp förut? Jag har åkt 10 gånger faktiskt och senaste året var jag 4. Så jag känner att det är realistiskt. Chansen finns där men jag måste ha en bra dag och allt måste stämma. Vad har Mora Nisse betytt för Vasaloppet? Dels har han varit tävlingsledare under ganska många år. Jag vet inte exakt hur många. Men han var tävlingsledare under ett antal år och fick Vasaloppet att växa. Sen har han har varit ett ansikte utåt och betytt väldigt mycket för Vasaloppet, det tror jag. Hur är det med honom idag? Han bor själv i sitt hus hemma i Östnor utanför Mora. Han är 92 år nu, så han kämpar på, det är bra med honom.